och välkomna till Felonis sällskapsspel. En del sorters spel tror man inte kan fungera. Till exempel många sporter är svåra att få ner på ett vanligt enkelt sällskapsspel. Och ett av dem som borde vara det svåraste, det är golf. Men nu och då så dyker det upp såna här. Det här heter alltså Jeu de Golf, eller Hole in One som det också heter. Det utges av några som heter MGM och är egentligen delas ut förmodligen till golfklubbar eller till företag. Så att det här är ett sorts sånt där ge bort spel. Det går att få tag i ute på loppisar och sånt. Därför att folk spelar det inte. Och det är lite synd, för trots allt det är ett mycket bra försök att få golf ut på ett brädspel. Ja, tro mig, det finns faktiskt 18 hål. Låt oss kika på dem. Och här har vi då vad spelet innehåller. Det finns 2 sådana här spelplaner. Det här är hålen 1 till och med 9 ut som det heter. Och så finns det en spelplan 10 till 18. Då spelar man in. Förmodligen in mot klubbhuset antar jag. Golf är ju ett spel. På sitt sätt. Det man gör här det är att man talar om. Först ska man ta reda på vilken bollbana som man ska följa. Det här är hål nummer 1. Om man slår svart där så är det alltid den rakaste vägen till hål. Alltid. Här är min boll. Så ser den ut. Och den är numrerad 1 till och med 6. Så vi kan vara 6 spelare. Vi har ett skålkort. Och här har vi våra tärningar som vi använder när vi slår. Jag ska visa. Först bestämmer jag vilken väg jag ska gå. Jag bestämmer, det låter tärningen välja. Jag ska alltså ha vit. Jag vill nu slå 320 yards. Men jag ser att jag kommer i ruffen här. Det finns träd. Här finns träd. Mycket träd är det. Jag måste försöka hamna på 190 yards till 230 yards. Jag ska välja en tärning här som ger mig ungefär det jag vill ha. Det finns ingen direkt kan jag säga. Utan man bör nog köra en driver V1. Det måste stå för wood. Det är alltså träettan eller trätrean. I locket där tärningarna ligger finns de olika längderna som finns på de här tärningarna. Vi kan ta trean. Den har alltså max 270 och minimum 70 yards. Skulle jag slå 70 yards, då får jag hamna i ruffen. Och då finns det speciella regler för det. Jag slår min tärning. Och det här var ett luftslag. När du får fram vad tärningen heter, då är det ett luftslag. Det räknas. Ett till. Det var tydligt olyckligt. 170 yards. Här är 100. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Där hamnade min boll. Och då finns det regler för hur man gör. Det är så det fungerar. Och när jag väl kommer upp på grön, eller green som det också heter, någonstans här, då ska jag inte längre slå med tärning. Då ska jag putta med putter. Ja, man får slå ganska hårt. För de glider inte särskilt bra de här blygrejerna. En klubba till alla. Och det är hela spelet. När jag såg det första gången så tyckte jag att det var nej, det här kan väl inte fungera. Men faktum är att det gör det. Har man så att man spelar det här spelet kanske som en sorts tävling, en femkamp eller någonting, då är det här utslagsgivande faktiskt. Och det är just detta faktum att det är slumpen som bestyr mycket. Den som får mest svart vinner. Det är nästan inte omöjligt att slå dem. Men alla har ju samma 16% chans att få fram en svart rad. Sen kan man ju diskutera om man verkligen kan välja hur långt man vill slå. För det gör man ju inte. Men man kan åtminstone välja vilken klubba man vill slå ut med.
Det är inte svårt, man räknar bara antal slag. Ni som har spelat minigolf eller något, ni vet. Utförandet utav det tycker jag faktiskt är fint. Det är ett franskt spel tror jag, Jeu de Golf. Och finns även i USA. Gjort utav MGM och Tabé. Då är det bara att ut och hitta det. Och det här är också ett sånt där spel som dyker upp för kanske en 10, 15, 20 kronor. Ni kan gott ha det hemma. Vill ni göra en femkamp någon gång i något släktmästerskap? Tycker absolut att det här spelet ska vara med. Absolut. Jag sätter ju lätt en 5 utav min 7-gradiga skala på det här spelet. En 4 eller en 5. Det är lite olika beroende på vilket humör jag är på, men en 5. Just tack vare att utförandet är så gediget. Det finns inga hål. Det finns liksom inga problem med att begripa reglerna. Golfregler brukar vara jättesvåra annars. Tack för att ni kikade och vi kommer tillbaka med ett nytt spel snart igen. Hej då!